Vi ska nu studera ett helt nytt begrepp som knyter samman det vi har gjort med matriser och det vi har gjort med vektorer. Och det handlar om determinantbegreppet. Så determinant. Och determinant kommer vi se är ett tal som vi associerar till en matris. Och vi kommer bara titta på så kallade kvadratiska matriser. Så vi antar att vi har lika många rader som kolonner. Så en gånger en matriser. Och i den här första videon så ska vi införa determinantbegreppet för 2 gånger 2 fallet. Så vi tänker här att vi har en matris A som är en 2 gånger 2 matris. Och vi har sett tidigare när vi har jobbat med matriser att kolonnerna spelar en viktig roll. Så de dyker upp i många sammanhang. Och vi kommer också vara intresserade av just kolonnerna i den här matrisen och tänka på hur de arbetar geometriskt. Så låt oss säga att vi har en 2 gånger 2 matris. Vi tar en allmän sådan. Vi har A11, A12, A21 och A22. Och vi har här två stycken kolonner, A1 och A2. Och vi kan ju tänka på kolonnerna här som vektorer. Låt oss tänka på dem som vektorer i R2 i det här fallet. Så vi har två vektorer i R2. Och om vi har två vektorer i R2 så kan vi tolka dem geometriskt då, som utritade pilar. Och vi har sett att två stycken vektorer i planet, de kommer att spänna upp en area. Ett parallelogram. Och vi har i en tidigare video också plockat fram en formel för den arean. Och den tänkte jag använda nu här. Så om du inte kommer ihåg den formeln, gå gärna tillbaka och titta på geometrivideon där vi tittade på arean som spelas upp av två vektorer. Så de här kolonnerna A1 och A2, påstår jag, kommer att spänna upp en area som ges av att vi multiplicerar A11 med A22 och sen minus A12 gånger A21 och tar absolut beloppet av det. Och då får vi area. Och för att komma ihåg här hur vi bildar elementen, vi tar alltså A11, det elementet där, och multiplicerar med A22 och sen tar vi minus A12 gånger A21. Så vi har en pil neråt med plustecken, neråt åt höger och sen har vi en neråt åt vänster med minustecken. Och då får vi den här. Och det här kan bli negativt innanför så vi måste ta absolut beloppet på det. Vi vill ha en positiv area. Och det är precis den här egenskapen som vi använder som utgångspunkt när vi definierar begreppet determinant. Så med determinanten, av en 2 gånger 2 matris A som ges av just A11, A12, A21, A22. Den ges helt enkelt av det uttrycket vi har här för arean som kolonnerna spänner upp. Fast utan absolut belopp. Så determinanten A, som också kan skrivas på följande vis. Att vi skriver upp matrisen fast använder raka streck istället för parenteser. Det betyder determinanten. Det definierar vi som talet som ger oss arean fast utan absolut belopp. Så där har vi själva definitionen. Så vi kan tänka på att determinanten A, den ger oss helt enkelt arean som kolonnerna spänner upp fast med ett eventuellt minustecken. Så den ger area med tecken. Och det är själva definitionen här. I den tidigare videon när vi plockade fram den här formen för arean så kunde vi dessutom känna igen precis när talet innanför absolutbeloppet blev positivt respektive negativt. Och det handlade om den så kallade orienteringen av de här två vektorerna. Så i den videon så såg vi att talet innanför absolutbeloppet, det vill säga determinanten A, var positivt. Precis då vektorerna A1 och A2, alltså kolonnerna i matrisen A, var så kallat positivt orienterade. Och med positivt orienterade så menar vi att A1 och A2 ser ut som i figuren här. Så att om vi tar
A1 den första vektorn och överför på A2, så sker den här rotationen mot oss. Däremot så blir talet innanför absolutbeloppet negativt. Och om det var de här var tvärtom orienterade, så A1 och A2 var negativt orienterade. Och ska jag rita ut negativt orienterade, hade de sett ut någonting sånt här, så vi haft A1 där och A2 kanske här, så hade de varit negativt orienterade, för då hade den första vektorn överförts på den andra vektorn med oss. Och då har vi negativ orientering. Så vi får som bonusresultat från determinanten inte bara vad arean blir, om vi tar absolutbeloppet av determinanten, utan även tecknet av determinanten anger orienteringen av kolonnvektorerna här. Låt oss ta ett exempel. Så anta här att vi har följande 2x2-matris och att jag vill bestämma determinanten av den. Så vi har 1, 3, 2, 4. Och determinanten av den här, som vi betecknar då med antingen det A eller med matrisen med raka streck. Så 1, 3, 2, 4. Den får vi, och som minnesregel här så ska vi alltså ta och multiplicera elementen på den här diagonalen. Och sen ska jag ta minus elementen på produkten av den diagonalen. Så det jag ska ta är alltså 1 gånger 4 minus 3 gånger 2. Så determinanten blir alltså 4 minus x som är minus 2. Så vi säger att determinanten är alltså ett tal som jag kopplar till min matris, i det här fallet en 2 gånger 2 matris. Och tolkningen vi kan göra här, det är att kolonnerna, i det här fallet 1, 2, om vi tolkar kolonnerna som vektorer, och 3, 4, de här två vektorerna spänner upp en area som är lika med absolutbeloppet av den här, det vill säga 2. Så de spänner upp arean 2. Och dessutom, i och med att vi har ett negativt värde här, så ser jag som bonus att de här är negativt orienterade. Och den här orienteringen skulle jag också sett om jag hade ritat ut den geometriska tolkningen av dem. Så låt oss rita ut ett koordinatsystem här med x-axel och y-axel. Och jag ritar ut 1, 2. Så jag har 1, 1, 2 någonstans där. Och jag har 3, 4. 1, 2, 3, 4. Då har jag kanske där någonstans. Och den ritar jag ut här. Och då ser jag också att de här blir mycket riktigt negativt orienterade. Om jag räknar upp dem i den här ordningen. För 1, 2, den kommer att överföras på 3, 4 med oss. Så då har jag en negativ orientering. Och nu får jag knappt plats att rita här. Men om de skulle spänna upp ett parallelogram här. Och nu kommer jag gå utanför min tavla här. Så kommer den ha arean 2. På det här viset. Okej, så det här är vårt första exempel på determinant. Definition av determinant i 2x2-fallet. Nu nästa gång så ska vi titta på determinanter i 3x3-fallet.